Hej och välkommen till Reagera. Idag blir det en ny reaktionvideo och vi tänker reagera på Vival Julian. Ja, hur man säger det. Förlåt. Men vi ska reagera på en video där han kör om Michael Jackson, om han lever eller inte, vad ni tror. Vad tror ni? Tror ni att han lever? Tror ni att Michael Jackson fejkade sin död? Eller? Ja, jag vet inte. Vi får se. Vi tar väl någon lite kortare. Kanske så här blev Jackson vit. Nej, kung och folk med flera flyger. Blablabla. Michael Jackson lever. Ja, men här. Jag ska lämna mig från den här videon. Jag vill att ni lägger märke till två saker. Jo, what's up, Köttmörskir och Pär. Välkomna till en helt ny video här på min kanal. Jag älskar hans intro. Jag har sett jättemycket med Vivan Julian. Jag har sett väldigt mycket film med honom och jag älskar hans intro. Jag diggar det stenhårt. Precis, tryck på tummen upp! Det är ju faktiskt så att ofta så blir det att man tror att kändisar lever fast de egentligen inte gör det. Men vi får se vad den här grejen är. Jag tror, vad tror jag? Jag tror att han lever. Eller tror jag att han är död? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Vad tror ni? Kommentera i kommentarsfältet. Ja, vad säger man om det? Ja, jag vet inte. Fortfarande. Bevisa. Det är inte många som vet om det, men även Michael hade ju väldigt
som skulle spelas in i början av hans karriär och det började brinna i hans hår och det var annat där nere i kristallet. Michael, du tycker vi tar en ny snus. Jag började med en ny snus. Och den här är bra. Nox Blue White. Alltså, den är mycket bättre än den andra. Så försökte media gång på gång förstöra Michael Jacksons karriär. Kan det ha varit för att han såg annorlunda ut eller för att han inte var precis som alla andra? Det är väldigt lätt att peka på dem som inte är som dig själv. Genom att Michael Jackson har fejkat sin död skulle inte vad tror ni? Tror ni att han fejkade sin död efter ni har sett den här filmen? Gå gärna in på hans sida och sök på Michael Jackson lever under ny identitet. Exakt, skulle han verkligen gå så långt så att han fejkar sin död? Det är frågan. Vad har du att komma med vad har du för att komma med för bevis? Jag kan fan inte ens prata idag. Ja, nu vill vi veta. Snälla. Nej, jag ska vara snäll. Nu kör vi. Jag vet inte vad ämnet är med idag. Jag är helt konstig. Ja. Måste vara för att jag har druckit för lite cola. Skål. Så lyssna noga på rösten och så säger vi om det är Michael eller om det är dig. Lyssna även på sättet han pratar, liksom hur han lägger sina meningar och hur han uttalar vissa meningar. Men framförallt, lägg även märke till hur otroligt läskig han faktiskt är, Michael Jackson. Dave, yes, that's his name, Dave. He was David Rothenberg. He was set on fire in 1983, suffered, as you can see, terrible scars. Michael Jackson befriended him and paid for a lot of his surgeries. Why Dave? Well, to liberate myself from the confines of my father's criminality, I decided to become my own person through changing my name. He heard about me, and he had contacted me and wanted to meet me. How old were you? I was about 7 years old at the time. And were you in the hospital? I was not in the hospital at the time. I was in interim, back and forth from surgery. All these Paul McCartney records all over this girl's. Alltså han var jävligt lik. Han var jävligt lik alltså rösten. Alltså det här var lite. Vad säger ni? Dave Michael Jackson. And I
time my favorite video games, and I turned around, and there was Michael. And you know what, Larry? Throughout the years, I think he was kind of stigmatized by the media. I am happy to have been his friend for all these years and been a dedicated friend. Metaphorically, he was almost like a father that I never had. Tycker ni precis som jag att det där kändes nästan som att lyssna på en gammal intervju med popstjärnan Michael? Ja, faktiskt. Det var väldigt lik, men det är fortfarande inget bevis. Men inte för mig i alla fall. Vad tycker ni? Är det ett bevis för det? Om det så var Michael Jackson väldigt känd att älska att klä ut sig. Han gillade att klä ut sig och bli helt andra personer. Sminka sig och sätta på sig stora masker. Han kunde sitta i en sminksing i flera timmar för att se ut som en helt annan person. Detta därför att på så sätt kunde han gå ut bland oss andra utan att bli igenkänd. Han kunde få leva ett vanligt liv. Som Michael själv berättar och har sett videos om då han levde brukade han ofta klä ut sig och vara på Disneyland och kunde vandra omkring och titta på människor och leva precis som en helt vanlig människa utan att folk faktiskt visste vem som var bakom masken. Och har man då pengarna som Michael Jackson har, ja då kan man anställa de bästa. Här har ni några exempel på hur popstjärnan Michael Jackson faktiskt förvandlas till en helt annan person. Jesus, herre jävlar, ja, man kan göra allt. Men varför, ja? Konspirationsteoretiker, de menar på att det finns många anledningar att fejka sin död. Det kan vara att man lever under hot. Det kan vara att man helt enkelt har tröttnat på det liv man lever nu. Och som jag berättade i början av videon så hade Michael Jackson inte ett rätt liv. Han hade ett väldigt svårt liv och det finns nog inte många popstjärnor, eller om man ska säga världsstjärnor, som ens levde under den press han levde. Väldigt intressant ämne och det finns så mycket... Håller med. Mycket intressant ämne. Vill ni ha med Michael Jackson video så tumma upp klippet. Det kring Michael Jacksons död som är extremt konstigt. Jag kanske inte riktigt tror själv att Michael lever. Men däremot så tror jag att vi inte vet allting kring hans död. Men oavsett vad man vill tro så är det i alla fall spännande. Och här på kanalen så också vi vet så postar jag väldigt många mystiska spännande skräcktema. Förut så jobbar jag även på Villa Fotograf. Helgen så ska jag faktiskt prata en väldigt välkänd youtuber och det ska bli sant nöje, det kommer bli extremt kul. Det var allting för idag. Vi ser mer mystiska videos här på min kanal. Tumma upp! Det var allt jag hade, vad fan. Alltså det här var en bra video, en riktigt bra video. Vi får ursäkta att det kanske inte varit så mycket reaktion, men det var för att den var bra den här videon. Så vi tummar upp klippet och så ser vi mer av mig imorgon.